Nu står jag här på Tofta strand med Thomas. Kan du berätta lite om det här stället? Vi befinner oss egentligen i hjärtat på Tofta strand, som är en av Sveriges klassiska badorter och har attraherat hitresande i snart ett sekel. Hur lång sandstrand har vi? Men den är 3 kilometer finkorn i sandstranden mellan Tofta södra och Gnisberg. Och när man tittar sig omkring här så känns det som det finns en rad olika möjligheter. Du har restauranger, det finns shopping, aktiviteter. Kan du berätta lite? Men Tofta skulle jag vilja liksom beskriva som en destination där du kan hitta antingen ett hål bara för dig själv, eller så kan du faktiskt ta del av olika beroende på vilket humör du är. Så att Tofta idag, redan idag, så finns det en rad verksamheter som gör att du kan spendera flera dagar utan egentligen att behöva vara på samma ställe. Så att det har ju växt med åren här nu, och det är ju den här utomlandskänslan som gör att det ges möjlighet till att fortsätta växa. Det förstår man ju när man säger det här, eller hur? Det är fantastiskt. Ja, härligt! Strandbar med Daniel. Jajamän, välkomna. Tack. Kan du berätta om det här stället? Ja, det här är ett schysst ställe på stranden, kan man väl säga. Där folk kommer hit och hänger och trivs och myser. Med ett av Sveriges bästa solnedgångar också. Det var en bra dag på Tofta för dig. Det är ju alltså när det är fint väder, för att det är ju magiskt. Det är också lite mikroklimat här också, så även om det är dåligt väder resten av ön så brukar det vara fint väder här. Så det är när folk kommer hit och trivs och får någonting med sig av Gotland också, som värmer hjärtat och känner att de kan komma tillbaka till det. Ja, men de ska vara nöjda. Det är jätteviktigt. Butiken, vad är det här för ställe? Det är en liten livsmedelsbutik som ligger på Tofta Camping. Familjeägt företag. Så jag, min mamma och min pappa. Om solen skiner så mycket som den oftast gör här på Tofta, är det liksom glassen som går bäst då, eller vad? Vatten. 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 Det är det man vill ha. Surfskiet, vad är det här på stället? Vi är ju 14 minuter söder om Visby, på Gotlands västra sida. Här har vi byggt någonting som vi vill ha själva. Jag har försökt att ta fram någonting som jag tror att många gillar. Men det är faktiskt inte det viktigaste, utan det viktigaste för mig är att göra saker som känns rätt. Tofta för dig? Tofta betyder sol och bad. Mm. Och god mat. God mat. Och det här stället, Toftagården, som är med nu, förstår jag, där kan man få väldigt god mat, eller? Det hoppas vi. Det är smaken som baken. Men vi kommer köra smörrebröd i sommar, lite grillkvällar och lite skaldjursafton. Mm. Men först och främst skaldjur. Skaldjur. Och även om man är lite bit längre från havet här, så har ni en pool bakom oss som man kan... Lite mindre blåsigt när det blåser. Ja, härligt. Då har jag tagit mig till Gnisvärd, en liten bit utanför Tofta vid Broman och Son, och står här med Oskar. Hej! Hej! En bra dag på Tofta. Hur ser den ut? En bra dag på Tofta. Solen skiner såklart. Det är varmt i vattnet. Ja, men det är mycket folk. Mycket folk i röret. Man känner att orten lever.
kanske sitter de upp även här på ditt lilla härliga ställe och njuter av en god bit mat. Det kan man göra också. Ja. Och det att komma in här på morgonen när solen är uppe, man har bra råvaror, bönder i närheten. Man liksom får en bra jobbdag, känner man. Och solen skiner ju alltid här ute på Tofta, så att så det är svårt att inte ha en bra dag här, eller hur? Så är det definitivt. Ja.